akkurat som en boker. Hej, hjärtligt välkommen till Worklife.fo. Det är Dina Bäck som sitter här. Och i det så får jag ta som att höra rött gods. Hur du också haft dessa spårningar? Tåsar god vid med? Gud så tåsar god vid med? Gud så höjre är hans rött? Och gud så vet det att det är hans rött? Jag hoppas att säga här till ett så är det inte ödaste. Jag heter nämligen spårningar som jag har undrat näck och som yngre. Och orsaken att jag struttes näck vid hända spårning var att jag var mer upptagen av att människor hade att säga än god heja säga. Tåsar god vi med och te. Sverige är ja, god tåsar vi med och te. Kristna livet är samfälla och allt samfälla har samskifte eller samband. Och vi vet hur god tåsar vi med och te så kommer vi styrka samfälla vid Herren och komma att känna han bättre. Det är akkurat som att du måste bruka tog samman vid en vecka för att komma att känna henne bättre. Vi öron till bruka tog samman för att styrka till samfälla. God så tåsar god vi och Sverige är så omätlig enfalt. God tåsar vi och jag sutt år Bibeln. Ta vid läs or god så vet jag 100% att det är Guds röd. Hända bok Bibeln innehåller tankar Guds. God vet allt och har skapat allt. Och av ödlom visdom och allt han kan veta så är God valt att skriva hesa sannlagar som stannar i Bibeln. God tar sig inte långt vid okkom jag någon höjrande röd som är gamla testamentet. Men jag så skriva i år Bibeln. Bibeln är given okkom så att vi kan komma att känna God. Känna hjärta Guds. Och känna Guds god inte vi ska bruka liv. Också Bibeln som bröv skriver kärlöga och näck från omvuxna. Til tøyn fra tøynon himmelska pappa. Gjør Bibelna som en part av tøynon livet. Vi har lesa dagliga og bygga god, tåsa til tøyn gjør blæsynar i Bibelna. Møyra til leser, møyra gjør du god i et arbeid vi i din dagliga livet. Hva sier god om sitt egna år, Bibelna? God sier om Bibelna at hun er fullkomlig innblåst inspirera av gode. Til seg god bestemmer år for år hva stender i Bibelna. Og ikke i Bibelna er av tilvild. God sier også at år hans är fullkommen liot och inte ska läggas att trätt. Så här har du or Guds fullkommen complete. Läs det. All skriften är inblåst av gode och nyttligt lärdom till samföring till rättläggning till uppfostran och rättvisa. Och när du undersöker här är en många andra vers som de kan läsa. God säger att Bibeln är sannolikt. Jesus säger att vi judarna som var komna till tryggva han. Vi har tid i åren munnen är tid att sådana lärsvänner munnen. Och de ska skilja sannoliken och sannoliken ska göra till frier. Jag har givet dem en årtvitt halka dig i sannlagan. Årtvitt är sannlöjt. Allt årtvitt sammanlagt är sannlöjt. Och vi läser i apostlasövningen om näkra män som visste och tro att årgods var sannlöjt. Tar studera och Bibeln först och främst fram om vad människor sötte. Till heser var det mera rätttogsandel. Tar tog emot åren vi alla välvild och rannsaka och dagliga skriftnar för jag vet om det var så. Tidskickvande har häromfram anda sannlagans, höjla andan, biosidande och isär. Och han löjer dig. Men tar han ande sannlagans kämmer skal han löja tikkun i alla sannlagar. Höjla i anden leter hinn tryggvande uppskrifterna så att de skilja det. Just som Jesus lät upp människans skriftnar tar han gick här nere i jorden. Han börjar nu från Moses och alla profeterna och utlöj för tajmon te. Som i alla skrifterna var sagt om han. God säger att läsa vid Bibeln så vera vid vis. Det ständer att Bibeln och Guds kan ända geva hinn enfald och vit. Och att komma känna God genom Bibeln kallar God upphav wisdoms. God säger att Bibeln är kvassare än tveeggat svärd. Häromfram är Bibeln kraft och kan sätta oss i frälse. Ty år Guds är levande och har kraft och är kvassare än ett tveeggat svärd. Därför genom intill det klöver sjal och anda lirmärg och dömer hoksaner och ra hjärtans. Och tätje tjån frälsanar och svör andans som är år Guds. Ty evangelien okkara kom inte bäst i åren likare i kraft och heliga andan och vi fotlar visso. God säger årsönen tal i okkur så tal i han årgods. Tal sig God ber okkur läsa, bruka och sortera och tåsa. Bibeln tar vi tåsa. Tal i okkur så tal i han som årgods. Så God kan vara arter i ötlom vid Kristus Jesus. Ver ojen i uppläsningen. Vi såg ju att Jesus var vistor i ötlom årgods Bibeln. Och läs tåsa i oändliga vers ur Bibeln. God instyr att vi ska göra det samma. Om fram mäkt annars så säger God att Bibeln år hansara är likt alene
akkurat som en GPS, uppskrift och på ett gott liv och mäter hins strikvande. Jesus säger, människan lever inte bästa breje, men av kvarjon order i gånger ut av munnen Guds, som Guds Bibeln. Kunde vi höra rätt Guds i daglig denna? Läser vi Bibeln så har vi god möjlighet att arbeta vid. Till akkurat som en bokor. Möjra mät vi fylla i boken. Möjra har kroppen att arbeta vid och njuta gott av och tjöken dagen. Möjra vid läsa Guds. Möjra tillfällen hur god att bruka och i akkurat livet tjöken dagen. Kan vi läsa där fäster sig i tanken och i minnen och i hjärtan. Och bättre vi känner Guds. Bättre vi för att känna vilja Guds i akkurat livet som vi tar om i sista veckan. Bättre vi känner Guds. Bättre vi om akkurat tankar är uppbyggande och rätter och skulle ätjas eller om de skoiver. Inte efter Guds hjärta och skulle kvarstas till vix. Kanske du spyrt dina hur du varst rött Guds? Nej, jag har vi omgått hur jag har skulle ta så härst munliga till mun som jag gör det gamla testamentet. Men jag har vi har skulle ta sig till mun tjöck någon vers ur Bibeln. Det har vi varit vers som har varit mer dyrabär och som har kunnat tala till ströver i min liv och jag har kunnat finna uppbygging och tröst och glädje i att läsa Bibeln. Till dem ser för sig Johannes brev 4 vers 0-12 och vi mer sera karst i sörstnade. Ganska omkroksar, med dina gosse visste du att du skulle göra YouTube-video. Sannolikt mer att jag gläddes och i goda. Som Salmer 24 säger. Jag läs Guds år, jag läs Bibeln och Guds öppnar min ögon. Således att jag sa en törv och en möbelöga. God lejet inte om att lägga antalet tillfällen utan näte av mitt hjärta. Så einfalt var det. En törvor och en möbelöga att tjäna Herren. Och i dagliga livet så ser jag ofta en törv och en möbelöga att hjälpa. Da jag har läst i Bibeln så ger vi God mer insteg och hjärta om att hjälpa och vara honom lojen och göra väl. Detta är röd Guds som viskar ut genom Bibeln. Tydligt är det så tydningar mycket att vi läsa och granska Bibeln som är röd Guds till åkare. Om du har att läsa mer om att det är att granska Bibeln, till sig att vi får se det djupare än bara att läsa den. Så har vi skrivit en blogg om akkurat detta ämne för att inte göra videor så längt. Så läs eller lust ett till bloggen som öder att granska Guds. Nästa färg så får vi ha ett ämne som öder fyrirgeving och till ett ämne som en artikel hittar har ängst. Vi får att ta oss om Guds fyrirgeving, vi får att ta oss om att fyrirgev öronmänniskan och så får vi att ta oss om att fyrirgev och själva. Och hvis detta video kunde vara en hjälp för det och om du kan skriva några vippfolk och familj så är det hjärtligt välkommen att sända till dig. Tack för det. Vi ses efter nästa torsdag.